Då är det onsdag igen och dags för ett nytt 3S. Även denna gång så är det Solvalla Åby som står värdar för V86an. Jag pratar med Linus Eriksson. Linus, hur är läget med dig? Tjena. Jo, det är superbra. Jag är taggad till tusen kan jag säga inför kvällens omgång. Det har varit en hel del lopp senaste tiden som har gjort att det blir lite jackpot och sånt där. Vad är det för pengar som står på spel ikväll, Linus? Ja, de har haft en osannolik flyt ATG med jackpot-utdelningarna. Och senaste siffran jag läste är att det beräknas vara 37 miljoner till en ensam vinnare ikväll. Det är ett par miljoner mer än vad det brukar vara, kan vi säga. Det är alltid klart svårt att veta, men man kanske kan säga så här, finns det någon tendens i detta då att det ska kunna bli en ensam vinnare i denna V86an, tycker du? Ja, som du var inne på, man ska väl aldrig egentligen gissa utdelning, då ligger man illa till, men spontana känslan är att vi inte får en ensam ikväll. Sen kommer det ge duktigt bra betalt ändå om man sätter den, det kan vi ju slå fast. Det är ju så att det fördelas ju då om det blir ett antal vinnare, i alla fall jackpotten, om man säger så. Är det något särskilt som du ser fram emot i kvällens lopp på Solvalla Åby? Alltså det är väl givet att man går på Ecuride ska ut här igen ikväll. Vi kommer att prata mer om han senare i programmet. Men varje gång den hästen visar upp sig så är det ju en attraktion i sig. Härligt. Då gör vi så att vi går på vår första avdelning och det är spik. Då är det alltså Ecuride som blir dagens spik till 78%. Och är det så kanske att man bara helt enkelt ska spika när spiken är klar? Eller vad säger du, Linus? Ja, men det måste jag hålla med om. Det är ett tillräckligt svårt spel V86 för att börja krångla till det här och gardera en sån här superhäst. Vi kan kolla lite här. Det kommer väl rulla lite bilder där han senast på Eskilstuna mötte ett liknande gäng, bland annat Brother Bill då. Och efter bara några 100 meter så fick han överta ledningen. Sedan var det som en promenad i parken för honom när han joggade undan till seger. Framspår den här gången, vilket såklart underlättar. Det lär bli samma väg fram till ledningen igen och sen blir det väl en repris om allt står rätt till. Och tycker du om motståndet? Det är 8 hästar emot, alltså Ecuride. Är det möjligtvis Brother Bill som kan vara det största hotet? Ja, om det är någon som ska kunna utmana så är det väl han. Men samtidigt kommer han fick en tuff resa i derbyuttagningarna senast. Jag tror inte de är så sugna på att ge han ett knäckarlopp till. Det här bara vinner Ecuride. Vad är det som gör att Ecuride är så bra, tycker du? Ja, men det är väl sättet hur han rör sig hästen. Han har en fantastisk utstrålning också, men den kanske inte gör att han är en av de världens bästa hästar, men sättet han tar sig fram på är så pass enkelt och kraftfullt så att det känns ju inte som att han lägger någon som helst energi när han får flytta sig. Det är otroligt effektivt. Och Björn Goop i sulken, det är ingen nackdel, eller vad säger du? Nej, varken han eller Erik Adelsson är väl något negativt att ha bakom sig. Jättebra, då har vi spiken klar och så går vi vidare till nästa avdelning. Eftersom vi har Ecuride som kanske då vinner till väldigt höga procent så är det klart att man vill ha en eller två skrällar. Det som Travronens spel idag har valt som skrällloppet är V866. Vad är det som gör att det skräller här, Linus? Ja, till att börja med kan vi börja med att syna favoriten här, nummer 1, Isan. En häst som vi bedömer har bäst vinstchans i loppet, det kan vi hålla med spelarna om. Men det är väl ingen häst man verkligen vill lägga alla pengar på som spik. Vi kan se näst senast, då gick hon i ledningen, vilket många tror att hon kommer göra den här gången också. Och fick ge sig mot vad jag tycker sämre hästar än vad hon möter nu. Hon har gjort 12 starter, aldrig vunnit, 6 andra platser däremot. Så att man kan väl ställa en fråga hur det står till med vinnargnistan. Man undrar ju lite grann här då om den aldrig har vunnit förut. Men är det så då att motståndet är klent? Eller finns det några hästar här som du gärna vill ha med på din lapp? Ja, jag spelar inte en V86-kupong utan nummer 6 No Limit Royalty. Som kan väldigt mycket i grunden och som visade med några starter i vintras att han kan flytta på sig ordentligt. Visserligen ett knepigt fjärdespår och comeback efter vila. Men skulle den här leva upp till vad den kan så kan den bara runda fältet. Till glattot ska jag säga. Ja, verkligen. Vi ser 5% i nuläget. Den som är andrahandlare här, Kasper Trott, nummer 3 med Björn Goop.
Vi har väl också Dark Roadster med Oskar J. Andersson som har fått lite procent på sig. Hur många streck får det här loppet på travrondens spelsystem tycker du? Som omgången ser ut så skulle jag väl tänka mig att det är väl här vi kommer att smeta på ordentligt. Det är ju voltstart, finns vissa frågetecken för favoriterna och kommer de bort så ser det vidöppet ut. Ja, jättebra, då hoppas vi. Att det skräller vid 866 så går vi vidare till vår sista avdelning som är sjös. I vår avdelning sjös så ska vi alltså ge en häst som har fått lite för mycket förtroende en liten anmärkning om att det kanske inte är värt att ta med på lappen. Eller vad säger vi nu om Bambi AF nummer 7 i V867, Linus? Det känns väldigt konstig streckfördelning på mig det här loppet. Jag håller med om att nummer 8, Don't Be Shy, ska ligga på runt 60-62%. Det är en stabil spik om man behöver ytterligare en förutom Ecuridé. Men skulle man vilja gardera loppet, då ser jag många bud som är betydligt hetare än nummer 7, Bambi AF. Det viktiga är väl just när man gör en värdering. Vad hamnar Travrondens Spels värdering på Bambi AFs vinstchanser i det här loppet? Ja, vi bedömer väl att segerchansen ligger runt 3-4% snarare åt trehållet. Jag vet inte riktigt om spelarna har missat att den gör comeback här efter några månaders vila. Och senast den gjorde comeback då i årsdebuten. Det var en rätt seg och det var ett rätt tråkigt intryck. Jag pratade med Jörgen Åsén och han var väl inte helt inne på att toppformen sitter där direkt. Dessutom är hästen bäst i spets och det väntas svar invändigt från både nummer 1 Sweet Eloise, där det var positiva rapporter från Marcus Lindgren, tränaren, och nummer 6 The Black Girl, som tränaren Björn Oskarsson gärna ville se i ledningen. Så att dels står frågetecken för formen och att den inte kommer till sin favoritposition, då ska den inte vara andrahanda. Om vi säger då att nummer 8, Don't Be Shy, alltså helt klart är ett spikalternativ som du sa tidigare. Vilka hästar, är det några andra hästar som du vill ha med på framspår eller så? Ja, men det är som hästarna jag nämnt, 1 och 6 som är uppe om ledningen. Båda två kommer med goda rapporter från stallhåll. Och dugliga hästar i klassen som mycket väl kan rinna undan om någon av dem tar ledningen då. Sen har vi nummer 5, Listas Terminator, som kan gå en vass speed om den får smyga med lite i rygga. Annars är det väl nummer 11, Divan Godiva, som jag tycker är det hetaste motbudet om man ser till kapaciteten. För att den har helt andra fartresurser än vad många andra har på framspår. Om man gör ett eget system så är alltså en spik ett alternativ med 8, Don't Be Shy, och sen så kan man då kladda på lite grann en 5-6 hästar och Bambi av kan vi strunta i nästan då, eller vad säger du, Linus? Den struntar vi till nuvarande procent. Det låter bra det. Och ikväll alltså på Solvall och Åby, 4 lopp på vardera bana. Vad finns det för live-rapporteringar att vänta sig? Som vanligt drar vi igång 18.00 spel.travronden.se och så klickar man sig in på live-rapporteringen. Det kommer vara Daniel Olenklint som sitter vid spakarna ikväll och är beredd att besvara alla era frågor. Ni kan tänka sig en sån här superintressant omgång. Det låter härligt. Alltså bara för 2 omgångar sen på V86, för 2 veckor sedan då, så var det ju 19.20 som gällde som starttid då vi bara körde på en bana. Men nu när det är 2 banor så är det start 20.30, lite högre tempo. Tycker du att det är skönt med V86 Express, Linus? Både ja och nej. Jag kan köpa det på sommaren när de flyttar ut till sommarbanorna. Kan vara lite skönt med lite lugnare tempo. Men nu när vardagen snurrar på igen och mörkret börjar komma krypande så har jag absolut inget emot lite snabbare tempo än senare starttid. En av anledningarna till att det var ett klagomål på V86 Express är ju för de som har varit på banorna. Nu under dessa tider som vi lever i så är det ju inga problem med folk på banorna, så att det spelar kanske inte så stor roll nu. Nej, nu känns det som att det verkligen kvittar. Jättebra. Då har vi fått fina tips från Linus och Travrondens Spel, och vi önskar alla er som spelar ikväll lycka till.